annorlunda. Yes, kan jag få en applåd, tack! Från Mundal och lite andra ställen från Göteborg, Bohuslän, distriktet, sådär. Men Mundal är ju viktigast. Så, men nu är det ju så att inte alla ni är från den här fantastiska staden och distriktet. Så vi tänkte göra en liten guidning. Så vi ska ta oss från Mundal till Expen i Göteborg. Så då ska jag guida lite turister här. Hej, hej. Vill ni presentera er kanske? Ja, hej. Här är en Sturla. Ja, hej, Håkan från Högrängen. Jag vill bo i Sturla, men bara nästan för att visa det för nästa gång. Yes, yes. Så, nu ska vi ta oss upp på fyran då. Så, välkommen in, mina kära turister. Ja, det är bra att sätta sig. Spårvagnarna kan vara lite där. Sist och där. Om man går feministisk självförsvar så kan man ju hålla balansen. Men nu gör vi ju inte det. Ja. Jag tänkte berätta lite om spårvagnarna här. Det är det lättaste färdsättet att ta sig fram i Göteborg då, va? Ja, ibland gör det det tyvärr. Och man måste byta ofta. Det måste man ju göra. Men fyran, vi kan börja med ettan, den går till Tynnered bland annat. Sen går tvåan från Mundal också nu för tiden. Förr gick den endast till Lana, men nu går den till Mundal också. Trean går faktiskt dit vi ska ta oss till, så vi ska byta till den sen. Fast vi valar då, det är där avenyn ligger. Om ni såg andra avenyn så är det ju där, inte det vi pratar om, utan det är första avenyn. Och så va? För övrigt så ligger Muff på första avenyn, det tycker jag lite... Men man kan göra så också. Lite dyrt, menar jag. Sen har vi gått till fyran som vi sitter på nu. Sen är det femman. Jag vet inte riktigt vad den går till. Jag tror ingen riktigt vet vad den går till om jag ska veta. Ja, precis. Läsnadsbåden. Sen är sexan. Ta aldrig sexan. Alltså på riktigt, ta aldrig sexan. Man vet aldrig riktigt vad den går, för den går runt. Alla andra spårvagnar i Göteborg går från en till punkt A till punkt B. Den går runt, det är jättekonstigt. Och sen har vi sjuan och sen har vi åttan som också åker lite mellan stånd sådär, va? Och så har vi nian och tian. Tian är trevlig. Du kommer nog gilla tian, ja. Och sen har vi elvan och så har vi tretton. Och tretton är sista spårvagnen, ja. Vi pratar om det också. Så, ja, nu har vi kommit till Valan. Nu ska vi av här. Så, då ställer man sig upp och går av spårvagnen. Det är lite som i Stockholm fast en annan så här fordon. Så. Ja, nu har vi kommit till avenyn här. Jättetrevligt ställe att hänga på. Så nu kom trean. Oj, vad gjort. Snabba på, det är mycket folk i avenyn, inte som i Mundal, det är mycket mer folk här, alltså. Så mycket mer otrevlig också med den delen. Fantastiskt. Ja, men trean, om ni inte vet hur den går så går den liksom dit vi ska av i Järntorget. Men oj, herregud, nu åker vi förbi Haga. Känner ni till Haga? Nej, inte Haga. Men Haga där var vår bästa artist, Håkan Hellström. Han har väldigt kritikna. Så ja, så. Det är bra att vi inte stämplar det. För att det är mycket billigare på det sättet. Jo, det är så här att
Ifall du knegar ner till gamle stans kvarter, så kan du känna dofterna från hamnen mens du knaprar på ett kex. Kliv ombord på spårvagn 6, där kol och åda bjuder stora famnen. Sen far du in till stan, gå av i Hagaplan och upp till Skansen Kronan, ta en sväng. Där ser du hamn och aveny, vår världs vackraste vy. Och överallt så hörs en glad refräng som lyder: Göteborg är staden på G. Fattar du det knyckning? Kom ut och håll med. Här på Liseberg får du se hur vi med våra gutter kan förstörda knörda. Göteborg är staden på skämt. Här är man käck men inte vackra havel. Jag som lockar till skrattfest på gator och torg i vårt gamla goa Göteborg. Allihopa nu! Göteborg är staden på G. Fattar du det knyckligt? Kom hit och håll med. Här på Liseberg får du se hur vi med våra gutter kan förstöra dig, knöda. Göteborg är staden med skämt. Här är man käck men inte vackra havel. Jag som lockar till skrattfest på gator och torg i vårt gamla goa.